Sole, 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 vedo dappertutto. Dimmi, dimmi, dimmi cosa mi è accaduto. Vi befinner oss mitt i Italien, i en liten stad som heter Bertinoro. Däråt ligger Venedig, däråt ligger Florens. Den här lilla staden har tillsammans med sin region Emilia-Romagna bjudit in 100 svenska representanter från kommuner, landsting, regioner, enskilda organisationer. Allt för att försöka skapa ett fantastiskt vänortssamarbete. Vi ska se vad den här veckan kommer att innebära. Och det är förstås värdarna från Emilia-Romagna som öppnar konferensen. Och de betonar alla vikten av vänskap i Europa i dessa oroliga tider. Che stiamo realizzando l'allargamento della nostra rete di collaborazione di scambio con tutti i paesi d'Europa. Da molto tempo l'Emilia-Romagna sta generando molti rapporti di gemellaggio e di scambio fra le realtà territoriali. Noi pensiamo che l'Europa non debba essere soltanto l'Europa della moneta, l'Europa diciamo della grande economia, ma anche l'Europa della collaborazione, della pace. Grazie. Signor Daniele säger att Emilia-Romagna är för närvarande i färd med att utöka sitt samarbete med olika länder i Europa. Det finns mycket att hämta hos varandra. Det är väldigt viktigt att inte EU förblir en fråga om en gemensam valuta. Det måste bli ett medborgarnas Europa. Och han ser ju skapande av vänorter som ett utmärkt sätt att föra folk samman. I ditt anförande pratade du om att i Västra Götaland och Sverige överhuvudtaget har vi haft vänorter och samarbete framförallt med Norden, men nu är det så att säga dags att ta steget ut i Europa. Vad menar du med det? Jo, det är rätt slående egentligen, för att jag vet ju hur man byggde upp vänortsarbete från den kommun jag kommer från, Borås. Det var ju ett resultat egentligen utav andra världskriget. När man den här dagen har lyssnat till inläggen här, när italienarna faktiskt inleder anförande med den situation som vi befinner oss med Irakkrisen, så är det egentligen för att det här samarbetet ska motverka krig, det vill säga jobba för fred. Och då tycker jag att det finns anledning för oss också liksom att vara med på den arenan, alltså även från Västra Götalandsregionen. Och vi måste ha samarbete med andra områden ute i Europa. Så Borås, Trollhättan, Dalsed och Färjelanda ska inte ställa sig bredvid och titta på? Det finns ingen anledning att göra det, utan det är att hoppa på tåget och vara med och påverka. Just nu när det här spelas in så har kriget mot Irak brutit ut. Och det påverkar givetvis hela konferensen. Perché vogliamo collaborare alla costruzione della cittadinanza europea. Noi vogliamo una unione politica forte perché sappiamo che in questo modo si può mantenere la pace in Europa e collaborare alla pace così nel mondo. Vi vill verkligen arbeta för ett medborgarnas Europa. Det är bara genom de personliga kännedomen om varandra som vi kan skapa ett starkt politiskt Europa som kan bli en garanti för freden. Detta är ett fredsprojekt, vilket ju i dessa dagar verkligen är mycket angeläget. Det finns idag goda erfarenheter av fungerande vänortssamarbete. Våren 2001 avsatte regeringen 20 miljoner kronor till projektet Vänort 2001. Och då har det bland annat handlat om att stödja en fredlig och demokratisk utveckling, att höja kompetensen i den egna kommunen, att stimulera det lokala näringslivet, att lära av varandra, kulturutbyte, kunskapsutbyte och mycket annat. Ja, varför är det viktigt med internationella frågor från ett lokalt perspektiv, från Sjuntorp till exempel? Ja, nej, men historiskt har vi väl alltid, tittar vi till Västra Götaland, har vi alltid varit beroende av omvärlden så att säga, och internationella kontakter. Jag brukar ta exempel där med Göteborgs stad, första kommunstyrelsen de hade, då pratade man ju på tyska för mig. Det var ju, majoriteten var ju utländska medborgare, den styrelsen. Och så här ser det ut genom hela historien, så att säga, det här internationella beroendet. Tittar vi på vad vi tillverkar, våra bilar, Saab, Volvo, de ska ju inte säljas i första hand i Sverige, utan säljas utomlands. Och det tror jag går igen på nästan alla områden, att det beroende vi har.
och allt det har haft. Det internationella perspektivet, tycker du att det kan, att det ska ligga på ledningsnivå från region till region, eller ska man som här på det här projektet försöka föra ner det till alltså vänorter och den enskilda människan, ungdomsutbyte och klasser som åker fram och tillbaka? Ja, nej, men det är ju jätteviktigt, va? Det är här jag tror att man kan jobba ihop, så att säga. Jag menar, från regionens sida, Västra Götalandsregionen, så är det inte tanken att vi ska ut och ha något samarbete för oss själva, va? Utan tanken är, menar, här är vi i den här konferensen nu, så är det ju, jag tror att med 6-7 västsvenska kommuner som är med. Va? Tre var ju tre kommunalråd där, näringslivschefer och skolfolk. Och därför är vi med den här gången. Så att säga att nu det är det lokala nivån som går före, och därför är vi intresserade att komma hit och se vad är det här för någonting. Andra gånger kanske vi går före, och jag brukar ta som ett väldigt bra exempel är vad, alltså ibland kan ju de politiska kontakterna, till exempel på regional nivå, öppna upp. Och jag tycker ett väldigt bra exempel är då de kontakterna vi haft mot Castilla León i Spanien, som då vi hade politiskt utbyte 97. Och det ledde inom två senare, så fanns det alltså ett dussin spanska primärvårdsläkare som jobbade i Skaraborg. Och det öppnades ju upp av den här politiska kontakten, som sen har varit i fromma för om vi ska säga medborgarna, alltså invånarna i Västra Götaland. Och det tycker jag är ett klockrent exempel på det är så man ska tänka, så att säga. Det är Bertil Nuoro och Ale kommun som har tagit initiativet till den här konferensen. Och de här båda kommunerna, de har samarbetat redan i många år. Och det här är ett samarbete som... Det här är ett samarbete som de redan tycker har gett väldigt mycket. Det har ju gett oss ett väldigt fint utbyte med ungdomar framför allt. Det har handlat både om musikskolan, om utbildningsinslag när det gäller morgondagens entreprenörer. Vi har haft internetprojekt där ungdomar verkligen har haft ett bra utbyte och kunnat fortsätta sina kontakter efter projektet har varit slut. Och turnera runt mellan våra vänortskommuner med ett värdskap. Och det känns jättebra att vi binder samman på det sättet. Är det inte lite lyx att låta några få ungdomar få chansen att till exempel åka till Italien? Alltså, man kan ju välja att inte göra någonting eller att se till att några får göra något. Men vi har däremot varit väldigt noga med att inte samma ungdomar åker gång på gång, utan se till så att så många som möjligt får möjlighet att delta. I Ale har ni ju liksom tagit en principiell ståndpunkt att ni tycker internationellt samarbete är viktigt. Relativt ovanligt, varför gör ni det? Ja, vi har ju börjat med att vi har jobbat med en hel del EU-projekt, och vi kom väl fram till att det är viktigt att man också politiskt gör ett avstamp och bestämmer sig för vad är det vi vill och varför vill vi det. Och därför har vi tagit en strategi för internationellt arbete som vi står bakom politiskt och vill jobba för. Berätta om entreprenörsskolan. Det är ett projekt tillsammans med Oxford Brookes University där fyra ungdomar från Oxford och deras lärare kommer över och träffar ungdomar från Ale i Sverige, Tyskland, Italien och Finland för att utbilda sig under 10 dagar i entreprenörskap. Varför det? För att det är någonting vi saknar väldigt mycket i Sverige gemensamt. Förutom vissa regioner kanske, så är det brist på entreprenörskap. Att ungdomar tänker som entreprenörer och inte bara tänker som att utbilda sig till att bli anställda i företag. Utan Sverige kommer i framtiden att behöva fler företag. Och vad vinner du då med att inte bara göra det för svenska ungdomar? Då vinner vi två saker. Dels så gör vi det väldigt intressant. Vi får input från olika. En del är väldigt kreativa, en del är mer konstruktiva, och det blir en väldig blandning. Och när Oxford sätter ihop detta till en utbildning där man bara lyfter ungdomarna, så blir det väldigt bra. Och som den andra biten blir att när man sen åker hem, så har man redan skapat ett nätverk mellan de här ländernas ungdomar. Och ju fler år vi gör detta, ju fler ungdomar finns det i de här fyra länderna som kommer att känna varandra, som håller kontakten. Och sen kan jag tänka mig att lite grann det här med kulturskillnader, för att klara av dem måste man ha ett öppet sinne. Och att ha ett öppet sinne är en fördel om man är en entreprenör. Ja, alldeles rätt. Och det som är väldigt viktigt, som Oxford Brookes University säger, det är att man behöver inte bli företagare för att man är entreprenör. En människa med entreprenörsegenskaper utvecklar även företag man är anställd i. Så det är inte blivande företagare i huvudsyftet, utan entreprenörskap, att våga, att tänka annorlunda, att vara öppen, precis som du säger. Och sen hoppas vi att det ska bli företag av det också.
Emilia-Romagna är en provins stor som Västra Götaland men tätt befolkad med 4,5 miljoner invånare. Här finns stora orter som Bologna och Ravenna och badorter som Rimini, men också många små medeltida byar. Här finns stora industrier, till exempel Ferrari. Men Emilia-Romagna är också Italiens Gnosjö med ett starkt småföretagarklimat. Med ett företag per 10 invånare. Och stark turism kring produktionen av vin, parmaskinka och parmesanost. Vad tror du om det här? Ja, försöker att ta till oss hur man arbetar här nere för ett bra företagsklimat. Man har ju lyckats väldigt bra här nere. Och det vill vi titta på hur man har arbetat med både struktur och organisation. Vad skulle Åmål kunna ha för glädje av ett vänortsutbyte med någon kommun i Emilia-Romagna i Italien? Ja, vad jag siktar främst på det är att kunna få med några företag som kan lära sig hur man har byggt upp nätverken att samarbeta istället för att konkurrera och komplettera varandras produktion på hemmaplan. Men du har också sagt att du väldigt gärna vill ha en vänort. Ja, och då ska det bygga på att näringslivet är med. Jag har varit i kontakt med några företag hemma som vi ska så att säga rekognosera här och ta kontakt med dem och vidare arbeta på det här. Och vilka företag skulle kunna vara intresserade av att samarbeta med Italien? Ja, vi har ett flertal företag. Jag vill inte namnge dem ännu då, men som sagt, jag har varit i kontakt med dem telefonledes härifrån och stämt av lite. Är det tillverkande industri du tror kan bli ett nätverkande eller är det turistiskt? Eller? Både och. Både på turistsidan och tillverkande industri. Och även på som säljer tjänster och konsultföretag och så vidare. Vad tror du att den här veckan kommer att ge dig? Och vad har den gett dig? Den har gett jättemycket. Men inte riktigt det jag trodde. Eller kanske, jag trodde kanske att jag visste mera om Italien än vad jag gjorde. Jag visste inte att Emilia-Romagna-provinsen var egentligen Italiens Gnosjö. Och att de kan lära oss en hel del, tror jag, om företagsamhet och hur man startar företag och hur man jobbar i nätverk mellan företag i olika branscher för att tillsammans bli starka. Att man samverkar istället för att konkurrera på ett väldigt fint sätt, och det ska jag ta med mig hem. Och jag tror att vi kan lära dem en del saker, som till exempel det här med miljö, vår miljöverksamhet som vi är duktiga på, även inom näringslivet, inom företagen. Så i kommande möten mellan företagare och mellan olika grupper av invånare i kommunerna tror jag vi ska satsa på. Det låter ganska konkret, och ändå så är det mesta här inte konkret vad vi har varit med om hittills. Vårt program är en mötesplats, vill jag säga, en arena för många möten, och vi har tagit alla chanser för att se vem kan vara en person som vi ska ta tag i för kommande kontakter. Då har vi fått mycket fina kontakter redan, även om själva programmet är mera utav föredragskaraktär. Men vi får chansen att mötas, och vi har väldigt mycket hjälp av att Livio naturligtvis kan hjälpa oss både med språket och med kulturen, och att vi själva får försöka ta oss fram. Det handlar ju om det, att man får ta lite för sig också i Europa-samarbete. Man kan inte bara sitta och vänta. Och det tror jag vi ska lära oss hemma också. Varför är det här viktigt? Jo, men alltså jag ser den här regionen som en väldigt intressant region för ett samarbete med Trollhättan. Absolut. Och det visste jag inte så noga innan. Norditalien och vår region runt Fyrstad tror jag kan vara väldigt intressant. Men är det inte så att vi har problem nog själva hemma? Hög arbetslöshet, Trollhättan står kanske inför enorma utmaningar framöver. Ska man lägga resurser på att börja samarbeta med en provins i norra Italien? Just därför ska vi väl göra det. Det är väl nu vi måste satsa på nya delar av vår infrastruktur och lära oss av att till exempel att kulturen kan vara en sån, turism kan vara en sån sak, men även att småföretagande, att vi bygger upp nya verksamheter. Jag tror absolut på det, och lite av det har vi faktiskt gjort när vi har satsat på Innovatum, satsat på Film i Väst. Det här är bara att vi gör mer av samma sak. När tror du att du får effekt? Svenskar är väldigt resultatinriktade, har vi också förstått under den här veckan. När ser du resultat av den här veckan? Jag tror att vi redan när vi kommer hem kan, om vi enas om det, kan ta kontakter och bjuda till oss till exempel.
italienska representanter. Jag tror att på skolnivå kan vi få kontakter direkt som vi kan använda direkt i ett utbyte bland ungdomar, och det tycker jag är jätteviktigt. Jag tror att vi kan få miljökontakter som vi kan ta tag i direkt. Och den stora naturgassatsningen som nämndes här i Ravenna, det är ju klart intressant på vår tekniska nivå så att säga. Tänker du till och med lära dig italienska? Ja, det känns angeläget nu. Det är väldigt spännande språk och jag känner att det ska jag försöka göra. Får vi bara tag i lite mer konkreta saker så ska det nog bli italienska kurser i Trollhättan. Det tror jag. Det ska bli jättespännande. Mm. Du har jobbat en hel del med vänortsutbyte och skolprojekt. Vad har du fått för tankar här nere i Italien? Jag har ju fått en insikt om hur brett och omfattande skolutbytena har blivit under de senare åren. Och man får ju inte låta sig nöja med det utan ytterligare öka detta för att ge barnen möjligheter och våra ungdomar möjligheter att bli europeiska medborgare men ändå så att säga vara i sitt egen region och arbeta i den och utveckla den. Men hur värdefullt det är med den här vänskapsrelationen som är oerhört viktig för freden. Tidigare så har ju Uddevalla framförallt jobbat med de nordiska grannländerna. Varför vill du ta klivet ut i Europa och ner till Italien? Ja, det är ju för att vidga kunskapen och insikten om att det finns oerhört stora likheter men väldigt spännande kulturella olikheter som är så roligt och intressant och värdefullt att få ta del av. Har du fått några direkta tankar? Var det någonting du skulle vilja göra efter de här dagarna? Ja, det är naturligtvis att fortsätta med skolutbyten och framförallt skulle jag vilja utveckla det på förskolområdet. För här finns ju mycket i Emilia-Romagna som kan stödja vårt kulturella arbete med barnen och deras språkutveckling, både den verbala och icke-verbala språket för barnen. Det handlar ju mycket om skolor när man funderar över vänortsutbyte. Tror du att det är viktigt? Ja, det är mycket viktigt. Och det ingår ju lite grann i vårt uppdrag för gymnasieskolorna att vinkla dem mot ett enat Europa och se andra världen ute. Mm. Vad har du fått för idéer nu? Ja, man får möta ny kultur. Det är fantastiskt. Och att det finns bitar som vi alla behöver ta vara på. Och just byta med elever härifrån som kan komma till oss och våra elever kan komma hit nu. Mm, men det måste vara lite mer konkret än så, inte bara i största allmänhet. Nej. Utan det måste byggas upp på relationer och man får gå lite sakta framåt och se att man får bra kontakter och så att det ger någonting utav det. Mm. Och vilka elever, vilka program tänker du mest nu när du åkt runt här som du tror skulle vara bra med ett utbyte för? Ja, vi har ju redan utbyte på delar av samhällsvetenskapliga programmet med England, Tyskland, Frankrike. Vi ser ju att yrkeselever också behöver få komma ut. Och här är ju en region vad gäller mat som är fantastiskt. Vi har ju också kultur och vi har turism som jag ser en stor bit just nu då. Så de elever som studerar mat, restaurangskola till exempel, de kan komma hit ner och lära sig laga den fantastiska maten vi har fått bli bjudna på hittills? Det tror jag med all säkerhet. Och det kommer att kunna vara en stor bit i deras utbildning och de älskar ju att tävla och ta vara på nya saker så jag tror de skulle suga åt sig allt som gick. Mm. Från det att du får en tanke här nu när du har tagit lite kontakter, kanske träffat någon, hur lång tid tror du det tar innan en skolklass från Trollhättan åker till kanske hit till Ravenna? Ja, det blir ju inte imorgon i alla fall. Det är säkert något år. Det är väl det och det kanske är tidigt ändå men att kan man ha den förhoppningen så får vi vara glada, men det kanske tar 2 år, det vet jag inte. Men det är så man måste se det, att det här är ett långsiktigt arbete. Resultatinriktade som vi är så ska vi ändå inte förvänta oss resultat imorgon. Nej, det måste vi. Vi måste vandra sakta och se att det känns bra. För gör det inte det så blir det inte något bra. Du har jobbat med internationella frågor ganska många år. Har du någonsin varit med om att man har chartrat ett helt plan för att frakta folk från ett land till ett annat för att diskutera nätverk? Nej, jag tror faktiskt det är första gången. Det tror jag.
Och varför gör de det, tror du? Jag tror det gör man ju inte bara för att man tycker det är en kul grej, va? Utan liksom vi i Sverige börjar se mer på internationellt samarbete också kommuner emellan som ett medel, ett redskap att utveckla sin region, sin kommun eller någon speciell verksamhet. Om det handlar om äldreomsorgen eller det kan handla om miljöfrågor, ekonomiskt samarbete kommuner emellan olika länder. Så även de ser det på detta sättet. Och de tycker att etablera fler kontakter också med norra Europa, det är helt enkelt ett sätt för dem att bidra till utvecklingen hemma hos sig. Det här hör framtiden till. Ja, det tror jag faktiskt. Hittills, vi hade ju tidigare mest ett nordiskt samarbete i Sverige. Sen breddades lite grann till Baltikum och sådär, rätt mycket av biståndskaraktär. Nu den nya trenden som jag ser, det är att inför framtiden också, det är att man etablerar kontakter och samarbete i hela Europa, också i södra Europa. Va? Delvis tror jag som en effekt av att vi nu har varit med i EU i 8 år. Och man börjar inse att kanske är lämpligt att ha, kanske ligger i vårt eget intresse att när vi nu är medlemmar, på gott och ont, att vi utnyttjar de möjligheterna som finns i samarbete. Men kan Åmål som, till exempel, som har hög arbetslöshet, som har tufft med ekonomin och få pengarna att räcka till och måste fundera över hur man använder sina skattekronor. Finns det något skäl till att Åmål söker ett samarbete i Italien? Ja, det tycker jag absolut. Va? Men det gäller ju att hitta då en kommun, en samarbetspart som är, ja, som har någonting att ge Åmål. Va? Man ska ju, det är inte bara Åmål som ska ge svenska färdigheter, utan det gäller att sovra och tänka noga på varför vill man ha en kontakt här. Men hittar man någon kontakt som är intressant, som kanske kan bidra till att öppna dörrarna för näringslivet eller som kan innebära att skolorna i Åmål får ett utbyte med ett annat lands skolor, så kanske det kan vara ett sätt bland många att utveckla kommunal verksamhet. Vad har konferensen gett? Jag tror att framförallt har det gett massa kontaktytor. Det är ju mer än 100 personer från Sverige som har kommit hit i det här chartrade planet. Och mött då kommunpolitiker och experter i en rad olika kommuner här i Emilia-Romagna-regionen. Så att detta är väl liksom introduktionen, startskottet för någonting som förhoppningsvis kan bli i alla fall ett antal samarbetsrelationer framöver. Det tror jag. Tror du att det här kommer att vara en engångsföreteelse eller tror du att det här verkligen är startskottet för någonting nytt? Jag tror helt tveklöst att detta är startskottet för något nytt. Va? Vi har börjat tala rätt länge om att vikten av att utveckla nord-syd-relationer. Liksom vi har snackat om det. Detta är det första konkreta samlade uttrycket för att man också i södra Europa tycker på lika, på samma sätt. Va? Jag hörde idag ryktas att kanske Grekland skulle komma med något motsvarande initiativ. Och som avslutning på konferensen bildade svenskarna en arbetsgrupp med representanter från nord och syd, från väst och öst och från Mellansverige. Och för att befästa vänskapen blev det som alltid i EU-sammanhang en gruppbild. Och konferensen den slutar där den började, här i Bertinoro. Och nu ska 1000 blommor blomma, redan har många kontakter tagits och flera ska tas framöver. Och Norrbotten har lovat ta på sig värdskapet för nästa konferens och för att verkligen locka italienarna till nordligaste Sverige så tar man isen till hjälp. Non capisco niente, voglio solo te.